tidningen Journalisten har ett ganska intressant omslag där de tar viktig politisk ställning. De menar på att man inte ska ha en helvit redaktion. Ska vi ta en liten titt på tidningen här? Ja. Man kan inte ha en helvit redaktion. Nej, alltså jag kan bara ta och hålla med tidningen Journalisten här, och jag ska faktiskt skriva in till redaktionen och gratulera dem för att de, som sagt, tar stark politisk ställning. Men hur kan man skriva in till redaktionen? Ska vi ta en titt här? Ja, här på andra sidan kan man skriva in till redaktionen. Åh, vänta nu. Är det en helvit redaktion där? Ja, som sagt, jag får ta och gratulera tidningen Journalisten, och fortsätt, tycker jag, och gör era starka politiska ställningstaganden. Det är superviktigt för vårt samhälle.